Du har inte missat någonting, Pia flicka. Proceduren då för att ta sig an lerjätten är att när man kommer nära den så säger man hej på radion. Då finns det, ska det finnas en radio menu item. Och om de inte tycker att ja, vi gör som du säger, så är det varningsskott och i sista hand begränsad verkanseld som gäller. Om de trots det inte gör som har påstått, så får ni skjuta ner dem. Sure, kvitterar. Inga vingtankar idag, alltså bara bags idag. Ja, vi har fått under wing tanks så vi kan dumpa dem om det är behov. Två är klar. Tre är klar. Sju är klar. Benny, det är inte för fort vid sjuan, därför att du kommer ha ett nytt nummer nästa kampanj. Ja, det har jag nog nästan uppfattat. Detta rullar. För då kommer vi oavsett vilket vara max 6 flygplan, då får Iko och Waffle helt enkelt slåss om vem av dem som kommer först. Airfix, du har luftbombs ute så att du vet. Ja. Jäklar vad det bländar i backspeglarna. Ja, det är det. Jag hade tyvärr tappat bort vart taxiljusen är någonstans. Jag kan inte fänga av dem. Men är det vid vänstra knät som vanligt? Strax outboard av från landställsreglaget. Nevermind, jag får kolla vart jag kör innan jag börjar med det. Så, där hade vi det. Tre i position. Två i position. Sjuan är i position. Okej. Tre sekunders intervall. Start på mitt kommando. Ettan rullar. Tvåan rullar. Trean rullar. Sjuan rullar. Det är ett lättare last än normalt idag alltså. Ja. Tvåan i luften. Ställa upp. Ja, det ställa. Sjuan roterar.
var inte så lång flygning, det var bandar länge, va? Ja. Då så, mina goda herrar, ni ska få en liten uppläxning av vapenofficeren här. Kom ihåg att när ni skjuter mot luftmål så behöver ni leda målet. Det vill säga, skjuter ni där målet är, så kommer ni att missa. Missar ni så kommer jag att skälla ut er. Frågor på det? Inga frågor uppfattat. Jag går ut åt vänster. En svag kurva. Jag har det visuellt. Jag tror att det var lerjätten. Så jag minskar höjden lite till så jag ligger under målen, inte i höjd med dem. Kvitterar. Skip i för efter. Kontakt. Typ där vi tog konvojen. Den riktiga konvojen. Den ovanför den lilla byn som den konvojen kom ut ifrån. Där har vi lerjätten. Mellan ett par moln på min skärm. Har du riktning? Väderstreck? Nordöst. 30-40. 45 grader, ja, ungefär. Okej. 45. Cirka. 2 kontakter. Det är uppfattat. Jag ser den andra kontakten. 3 kontakter. 2 mindre kontakter följer större flygplan. Har du någon preferens på vilken du vill ta? Nej. Ja, vad fan var det? 4 kontakter, jag säger det igen. 4 kontakter. Ja. Mindre plan är okända kontakter. Ja, det är ni eller? Nej, vad fan är det där? Tror du går full gas, lägger sig bakom... Ja, någon skjuter på er! Akta, akta! Fan. Jag har ingenting... Fan! Ja, jag är full gas. Jag tar... Jag är också full gas, men det är någonting galet med de här mindre planen. Det ser ut att vara... Mustanger! Shuri kvitterar Mustanger. Yes. Vision, har du koll på Lerjätten? Inte Lerjätten, jag är på 6:an på en Mustang som håller på att ta någon av er. Ja, 7:an är under beskjutning. In i satan. Jag fick en Mustang. Kör du i häcken på en annan? Var det Lerjätten nu? Den har flugit ut över havet. Okay, min Mustang sticker efter någon. Ja. Jag har någon bakom. Satan. Ta i träffar. Helvete. Tror du har skjutit ner en Mustang? Han ryker. Bra, det jag var tillräckligt. Jag har en Mustang bakom mig. Shooter stiger och...
Skipper har Mustang på sig. Fan, jag träffar! Jag dyker. Jag gör en stort dykning istället. Får vi se om det hjälper bättre. Ja, jag har en med. De är typ snabbare än oss. Ja, inte... Nästan. Kom igen då, får se hur bra du kan flyga då. Polaria. Propellerjävel. Häller ut bromsarna, äkta Buzz Harley. Han gick över. Full gas och re-engage. Alltså, vi måste efter den här. Vi är inte så fruktansvärt mycket snabbare än Lariat, så vi måste efter den nu. Har inte visat. Är det någon som har visat? Fick efter Lariaten så försöker jag hålla Mustangerna upptagna här. Eller sagt, de håller mig väldigt mycket upptagen. Jag är väldigt träffad här. Jag börjar närma mig öarna här, jag gillar inte riktigt det, men jag har ingen visuell på någon Lariat alls. Solen är i ögonen. Jag är rädd att den kommer att svinka undan. Det där anfallet var inte bra. Hur nära flög Mustangen är Lariat då? De flög i formation med Lariat. Den flög mitt emellan fyra stycken. Ja, det var jävligt skumt. Jag såg, jag vet inte vem det var, om det var Skiff eller om det var du som hade en Mustang i röven. Det var nog jag, för jag hade en väldigt envis Mustang bakom mig. Han är fortfarande där, men jag hoppas på att han ska ta hinten och sticka. Lariaten är borta, så vi har ju ingen radar som kan ge oss någonting, så att... Tappar vi visuellt, har vi tappat. Jag dubbar tankarna, så jag har inte sådär jättemycket soppa, men jag ligger i bit bakom. De följer efter den jäveln. Jag ser den jag ska ta hem på den här jävla Mustangen, sen måste jag sticka hem. Jag har mindre än 200 kilo bara. Ja, du klarar nog hem på 100, tror jag. Jag har Lerveten i sikte. Ja. Där fick den jäveln. Vars är min då? Jag har också dumpat tankarna. Registrerar träffar på okänd Mustang. Ytterligare en Mustang är dessutom fortfarande på väg ut mot havet, så att ni vet om det. Men det kan också vara så att de har dåligt med ammunition. Fans Mustanger. Du kan simma, din jävel. Så, en Mustang mindre. Jag har visuellt på ytterligare en Mustang lite framför mig. Jag vet inte hur mycket ammo jag har kvar. Men jag har bränsle nog att skjuta på den också. Så ta all fokus på Learjetten, så försöker jag ta den sista Mustangen då. Du har fått att Kippe och... Jag vet inte om det är den sista Mustangen, för jag har också en som jag... Han är framför mig, han borde vara bakom dig, eller hur? Simmar om, bränsle... Ja, kom igen. Lariaten verkar inte vara så intresserad av att spela. Ja, visuellt på Lariat och ettan, tror jag det. Yes. Ja, jag har Mustangen framför mig. Kom igen nu då. Okej, då är det inte samma Mustang. Då finns det flera Mustanger. Ja.
Ja, det finns. Jag har visuellt på en Mustang framför mig som inte blir beskjuten just nu. Shurer tittar på... Parallellt med mig. Yes, det finns totalt 3 stycken Mustanger kvar, varav 2 är i närheten av Learjetten. Samtidigt vet inte jag om jag kommer kunna ta mig... Skippy, du har en Mustang framför dig. Så om du tar honom så tar jag Mustangen bakom Skippy. Det här är sista sekunden alltså. Vänd din jävel. Nu. Han verkar vända där eller? Ja, fan, lägger om kursen. Elaka. Om det skulle vara nödvändigt, kan man pancakea på banda länge? Jajamän, det är som jag sa i början av kampanjen. Man kan alltid landa på andra flygfält. Okej, för då kommer jag antagligen göra det. Så pushar jag det bränsleförråd jag har. En Mustang på väg tillbaka mot okänd destination. En Mustang som fortfarande flyger ut mot havet. Så jag går efter den Mustang som har vänt tillbaka. Jag är fortfarande i strid med den här. Ja. Ja, jag lägger mig och har koll på den här Learjetten så den inte försvinner någonstans. Gör så. Men jag misstänker att Learjetten kommer bli mindre kaxig desto färre Mustanger där i luften också. Ja. Fan, vad jag tror den här är på väg hem. Antingen för lite bränsle eller för lite ammunition. Jag tror att vi ska introducera honom till havsvatten. Ja, det var en kollega såg jag. Ja. Shurer har skjutit ner en Mustang. Totalt 3 stycken. Men vad fan är han på väg någonstans? Vem snackar om? Aha, kanske nu landar på ön här. Ja, han är ju skadad och behöver... Alltså AI när de är skadade tenderar att gå till närmsta flygfält istället för... 583 bränsle. Fan, jag blir aldrig av med den här. Vänta, jag ska se om jag inte... Jo då, jag tror jag har bränsle nog att komma till din hjälp. Jag är på väg inland igen och jag har gott om bränsle. Ja, titta en Mustang. Han är din. Han verkar till och med gilla dig. Eller så försöker han formera upp sig med jaken. Nej. Han försöker formera sig med dig alltså. Okej. Men jag hjälper Vision så... Eller försöker hjälpa Vision. Jag kan göra det och gå in i bra läge för bandar länge. Så. Ha, helvete. Håll ut Vision, jag är på väg. Men jag misstänker att jag kommer ha väldigt lite möjlighet att faktiskt ha stanna. Utan jag kommer ha möjlighet till att kanske gå ett pass för att avleda honom. Eller för att beskjuta honom. Sen så har inte jag bränsle och ammunition att stanna i striden, förstått? Jag har inget bränsle kvar alls, typ. Okej, jag har honom visuellt. Min motor stannar precis.
Men vi sa på fullt med bränsle. Längre på rak kurs och försöker... Det är inte nödvändigt. Jag har... Jag är fortfarande för långt bort för att det ska vara... Jag ser honom. Han skjuter. Gör undan manöver. Jag försöker fälla tankarna här, man ska säga. Den röda knappen, salvo och jättesen. Kom ihåg bara att välja tankarna först. Nej, det är bara att trycka på den. Okej, då slösade jag bort tiden sen. Jag har fått in träffar på honom. Snyggt. Slipper på fotogonmaskinen igen. Vad var problemet? Antagligen att den inte tog soppa från tankarna. Jag har slut. Om du kör... Skippy, om du kör nordöst mot Greater Thumb så har jag en Mustang i bakhasarna. Alla har Mustanger i bakhasarna. Jag är ledsen Vision, men jag måste avbryta. Ja, jag är död. Jag är borta. Nej. Du kan fortfarande stanna i spiden. Försök lura ut honom så långt bort till havs bara, om jag får vara lite egoistisk. Ja, alltså jag har motorstopp, jag måste hoppa, men jag måste dra ut den där jävla pinnen först. Fan. Jag hade hoppats på att jag sköt sönder den där Mustangen tillräckligt för att den skulle avbryta, men jag hade slut på ammunition. Repetera. Lerojetten är på väg mot Bandalenge för övrigt. Han är på väg mot Bandalenge. Jag är precis söder om Greater Thumb. Skippy, fortsätt rakt fram. Kurs 063 för 20. Uppfattat. Fan att den där pinnen sitter där. Helvete. Det ingår väl i starten att man ska... Ja, men jag har aldrig lyckats, du vet, tracka jag den fuckar upp redan innan man ser den. Jag har inte tagit loss min heller för den delen. Ja, jag ser ett fartyg, jag går glider mot ett fartyg där borta. Du har visuellt bandar länge, jag kan lika gärna gå ner och förbereda välkomst. Scheisse! Är ett trick som jag har lärt mig fungerar så är verkligen alla bromsar ut och skarpa svängar. Det funkar mot de här jävlarna. Ja, men jag måste landa. Okej, okay, jag förstår. Jag har skjutit ut mig. Jag har fattat. Jag är långt ute till havs. Shooter, ställ ner det. Fix, vad har du för höjd? Sjunker! 600 fot. Uppfattat. Jag är precis över fältet där. Jag insåg att jag kanske fällde ut ställen lite för tidigt, men jag har inte fällt ut klaffar eller någonting annat, så det får vara så. Oops! Jag har visuellt på dig, Airfix. Declan måste dra arm, stäng av sikt. Jag verkar gå ner... Jag vet inte fan vad jag är alltså. Ja. Jag går ner i havet. Fast du har en flotta och du har en rumänsk nödsändare. Noll soppa. Shooter har 6 kilo kvar. Frågan är om man inte ska gasa och försöka göra det bästa av det lilla som finns. Shooter har bekräftat 0 bränsle kvar. Det är det, 0 bränsle. Klaffar till landning.
dim till landning. Mustangen låter som en, den misständer. Och den de kan göra sådana saker, så det är inte omöjligt. Ja. Fan, så är det sidvind också. Men nu är han efter någon, jag kan väl skippa den här. Min motor går fortfarande, men... Jag fixar nere på marken i alla fall. Ja, skippa och engagera ett Mustang. Ja, kul. Jag kan... Jag ska kolla en sak när jag är nere på marken. Jag behöver landa oavsett, men... Jag behöver verkligen kolla en misstanke jag har. Skippy, du har en till Mustang bakom dig, så... Uppfattat. Får inte allt mycket fokus på. Han har tryckit träff nu. Shooter ner på marken, banda länge. Jag fixar banan. Försök sticka därifrån. Vi tar en... Han avbröt. Det var värt ett försök. Du får inte stå och blockera banan bara, shooter, för då kan ju inte han landa. Det är lugnt, jag kommer se till att klarera banan. Jag har nämligen en misstanke som jag ska se om jag kan försöka göra. Jag har egentligen gott om bränsle, det är bara den elektroniska mätaren som inte... i vaj. Och så var det med den saken. Snygga träffar av Skippen, men den är seg. Man behöver fortsätta, alltså med den här kalibern behöver man verkligen bara fortsätta skjuta. Skipp och avslut på armen. Ja, han tappade i alla fall delar. Shooter är av banan. Men det verkar lite som de har gett upp, för de... De verkar sticka hemåt. Ja. Shooter är bekräftat av banan, har parkerat... Hopparhuv. De har lite hål i sig. Affärsjätten har fällt ut ställan nu, så att den är på väg ner. Min huvud verkar ha fastnat. Jag har visuellt på affärsjätten. Ja, fyra nedskjutna i alla fall. För en. Jag tar tre av dem. Ja, det stämmer. Det var bra jobbat. Ja, det var snyggt jobbat. De var ju supersvåra. De var ju någon... Jag 3, eller såg jag rätt? Jag 40. Eller vad? Eller något sånt där. Jaha, okej. Okay. Det är lerjätten. Ja, okej. Okay. Det finns ingen lerjätt i spelet, så jag fick improvisera.
Jag undrar var jag gick ner alltså. Måste jag ha det i... Att Skipper har fortfarande två stycken P51-or efter sig verkar det som. Ja. Men, och Skipper men... läcker bränsle på min skärm i alla fall. Så jag gick ner någonstans mellan CQ01 och CQ00. Pia verkar ha varit väldigt, väldigt engagerad i att folk ska skjuta med... skjuta på Learjetten så. Jag har inte riktigt hållit koll på chatten därför att jag glömde ställa in chatten på min telefon. Ja, Learjetten är i alla fall påskjuten, den har kulhål i sig. Ja, där är jag. Jo, han stannade inte vid tillsägelse, han stannade inte vid varningsskott här. And mission complete. Japp. Han är nere här nu. Och det kommer ut en person ur planet och tittar väldigt, väldigt argt på mig. Jag har en känsla av att jag borde kolla vart fan jag la 45 någonstans. 38 menar du? Opis 45. Ruder har KPIS 45 i planet. Jag tror Skipper klarar sig hem faktiskt. Eller till banan i alla fall.